Tjena folket, mitt namn är Seb och det har vi PG Bro på andra micken. Och hallå, idag hallå. Så är det Melodifestivals final. Den här avsnittet är inspelad den 3 mars. Yep. Och finalen är den 5. Yep. Så vi kan inte riktigt säga vad som kommer hända från den datumet till den dagen. Mm. Så det vi säger idag gäller just för det här datumet. Och yep. Genom de åren har vi i alla fall växt upp med Melodifestivalen på något eller annat sätt. Eftersom det ingår i svensk kultur och i svensk vardagsliv sen du föddes. Så du har ingen anledning att missa det. Yep. Det är en tradition, det är som jul. Ja. Och midsommar. Ja. Yep. Och Halloween. Ja. Yep. Vi har våra tre favoriter var. Jag vet inte vad dina tre topp tre är. Ja, du vet inte vilka mina topp tre är. Jag har mina tre, du har dina tre. Ja. Men vi ska nu säga en av dem var och en. Och så ska vi se om vi säger att det är samma, om vi håller med faktiskt helt enkelt. Okay. Så du kan börja. Vem är en av dina första topp tre? Okej, mina tre... En av dem först. Sen är det min tur, sen är det din tur. Okej, den första av topp tre är Anders Bagge. Ooh, men han ligger också på min topplista, så vi har en var där. Okej, okej. Yeah, Anders Bagge. Kort och gott, Anders Bagge, hans karriär i musikbranschen som artist har ju varit briljant marknadsfört, om man säger så, marknadsfört. Men då fortsätter jag med min andra. Eftersom du har redan bockat en av mina, då kommer jag fortsätta med en till. Jag ser om du har samma också. Okay, på min topp tre ligger förstås Anders Bagge med på en av dem. Men den andra artisten som jag har på min lista, som jag tror eller känner är på min favorit, det är ju Liam O med Bluffen. Vill du veta en sak? Det är samma här. Samma där, bror! Let's go! Vad hette hans låt? Eftersom jag har... Bluffen. Va? Liam O's är Bluffen. Bluffen, just det, nu kommer jag ihåg det. Jag bara tänkte... Han är din topp tre och du kommer inte ihåg låten? Jo, jag har dem på topp tre. Okay. don't judge me. All right, fine. Men som sagt, det är våra två stycken har vi samma. Ja. Så jag kan betta på att vi inte har den tredje likadan också. För då jävlar blir det väldigt kort avsnitt. Oh boy. Men det kan vara bra med ett kort avsnitt också. För vi vill inte störa resten av folk med att lyssna på det här hela tiden. I alla fall. Okej. Okay. Så det är din tur att säga den tredje. Får se om vi har samma eller inte. Jag tror jag har en chock till dig faktiskt. Om inte jag har samma. All right, let's see. Vem är din tredje? Svenska folket, vi har ett resultat. Inte riktigt. Men i alla fall, det får vi senare ikväll. Ja. I alla fall. Okej. Okay. Min tredje av topp tre... är faktiskt duon Medina. Aha, all right, Medina. That's a good one, good one. Jag har inte dem på min topp tre. Jag har dem faktiskt precis under på 4-5. Faktiskt. Okay. Så, varför har du satt Medina på topp tre? Det är en bra konversation det här. Ska vi se vad det blir. Okej. Okay. I Melodifestivalen så har Medina gjort en riktig comeback när de visade upp sin låt In i dimman. Mm. Och deras låt, alltså holy crap. Alltså det är mer, alltså deras låt är mer än bara en mellolåt. Det känns som en typ en riktig Sveriges fotbollslåt. För när man hör det, då är det typ som när det kommer typ i texten där det står ja, vi ska leva, ja, nu ska vi leva. Det är som en typ en hejaklack mer än bara de två. Och jag blev så superhypad. Och min mamma tyckte om det, min syster tyckte om det, min lilla syster, nope. Intressant. Hur gammal är den andra syran då? Den som är 16. Intressant, för det var den som var målgruppen som hade högst röster på dem i deltävlingen. Ja. Intressant. Om jag ska bara säga varför jag satt inte dem på topp tre, det är för att deras låt är på svenska. Helt klart. Det är den enda anledningen varför jag satte dem längre ner. Yeah. Det är för att jag satte låtar som jag har på engelska topp tre. Ah, okay. För att det är de låtar som jag tror kan lättare bli tolkad av vår internationella jury. Ah. Jag ser det som en tävling också fortfarande, som att vi måste hitta en representant till Eurovision. Det var så med Tusse, det var så med The Mamas, det var så med John Lundvik. Yep. Alla de här har varit indragna. Uh-huh. Och det som är intressant är att deras poäng som de ger oss där brukar spegla det vi får i Eurovision av dem sen. Okej? Okay? Ta det i akt nu, folket som lyssnar. Jag hoppas inte ni gör det förrän efter det här har hänt. Men i alla fall, ska jag ta fram min tredje. Okej. Okay. Det är My Way av Tone Sekelius. Hear me out.
Tone Sekelius har, om man verkligen lyssnar på hennes låt och henne som person, hennes bakgrund och story, ja, så kommer det verkligen spegla mycket för just Eurovision-fansen, att det kommer vara en väldigt stark låt för dem att verkligen se upp till. Annat än det så är låten jävligt bra. Det är där också vi vill säga. Jag vill också säga att låten är jävligt bra att lyssna på. För den lyssnar jag på hela tiden. Tillsammans med Bagge, Medina, Liam och de här på Spotify. Ja, det är ju, den ligger ju där. Ja. För att den är jävligt bra, helt enkelt. All right. Så det var, du har dina topp tre. Jag har mina topp tre. Yeah. Men vem tar hem vinsten? Vinsten. Vem får sångfågeln i 365 dagar? Alltså, sångfrågan är ju ett vandringspris. Den ger man ju, och så behåller man den i ett år, så ger man den vidare. Ja. Jag undrar om man får behålla en liten fågel hemma. Nej, vi har ju Twitter i våra mobiler. I alla fall, av alla de vi tror som, av alla artister och akter som är med, vem tror representerar Sverige i årets Eurovision? Vill du eller jag börja? Sista påse? All right. Okej. Okay. Sten, sax, påse. All right, okay. I start. Av alla akter som vi har i Eurovision, den akten jag tror, känner i mitt hjärta, kommer representera Sverige, är Anders Bagge. Jo! Är det samma? Ja. Yep. All right. Avsnittet blir kort idag. I alla fall, varför, kan jag fråga dig, varför tror du att han kommer vinna, helt enkelt? Får se. För mina åsikter för Anders Bagges låt, det är att den var så, alltså det kändes som att man har sin egna universum i sig, men också man känner sig lugn och glad, och sen det som händer runt i världen, man har vänner i samma stad, och sen vänner i annan stad, och sen kanske det finns det vänner i en annan i en annat land. Och man har en slags universum där man har sin eget. Så det vad jag känner mig för Anders Bagges låt My Bigger Than Universe. Ja. Jag känner mer att han kommer ju vinna bara för att han är han, helt enkelt. Helt enkelt. Alltså Anders Bagges karriär som musiker har ju, vi nämnt i början av avsnittet, den har ju startat från att vi har sett han som en domare i Idol. Ja. Han har teasat oss hela den här resan att han gillar att sjunga. Mm. Men ingen har riktigt lyssnat på honom hur bra han är. Ja. Det kom ut ett klipp där han sjöng på sitt bröllop. Faktiskt. Som tydligen hade fått rörelse att han kan verkligen sjunga. Men det tog ett par år innan vi fick höra det. Sen överraskade oss alla med att vara med i Masked Singer. Som Sjöbjörnen, vilket var ett fantastiskt bra marknadsföringstrick. Faktiskt, om man ska ta det från den vinkeln. Fantastiskt smart. För på den stuket kunde han med det vara med i Melodifestivalen som en deltagare. All right, så jag tror det var allt från det här avsnittet, va? Vad tror du? Ja, faktiskt, det känns. Det känns som att vi har täckt upp det vi vill säga idag. Kom ihåg att ikväll är ju finalen av Melodifestivalen. Yeah. Må den bästa akten vinna. Eller mesta sång, mer sagt. Sen så återkommer vi sen i slutet av månaden. För det här är ju februaris inspelning egentligen, som vi inte haft tid att spela in. Så vi täcker upp den med att göra det här avsnittet speciellt för er idag. Yes. Avsnitt två. Let's special go. For that's, you. That's special for you. Yes. All right. Det blir ASMR där plötsligt. Sen i slutet av månaden så kom... Nej, okej, det räcker. Sen i slutet av månaden så kommer vi göra ett nytt avsnitt. Vad vi kommer göra, det får ni veta då. Typiskt oss. Eller hur, PG? Japp. Yep. Yeah, yep. All right, men bara om ni vill checka in våra sociala medier, finns de nere i beskrivningen. Link in description. Exactly. Och så säger vi... Ha det gött! Tjo, folket! Tjo! Dozer!